Någon har precis vaknat också. Aha. Det kommer bara att vara ätit. Så går du på allt och toa, det förstår jag. En gång. Ja, alltså jag går och pissar liksom. Battle men du kan ju inte gå på toa för jag äter ju knappt någonting. Gas is closing in. Proceed to the safe zone. Och inte train station. Snälla. Inte du. Du vill lämna. Nej, jag landade där förra matchen. Fast spyr. Ah, okej. Okay. Nej, jag kommer inte landa några där. Vad som helst förutom det här. Ja, en bit. Jag tänkte jag hade uppdrag där, men jag skitsamt. Oh, vi tar det här. Bounty in. Ja, de är tillbaks nu. Bounty, ja. Jag var borta. Ja, jag trodde ju att det var min dator. Nej. Vad fan. Jag vet inte ens en låda här. Går du upp och tar den? Ja, jag tar den. Target has been marked. Kill them. Kan ju loota sönder allt och hoppas att någon tar den, så tar vi den andra sen. Ja, någon borde ju döda den för lite enkelt, jag tycker. Här ligger en bra SMG här. Du... Oh, Halcyon Days 45k eller? Va? Nej, MP eller? Ser du ut som en UMP och håller den? Det kan nog vara en UMP. Alltså är ni där uppe och klättrar nu va? Ja. Jaha, du menar katterna. Japp. Ja. Man bara, jajamän! Jajamän! Kul att du håller koll på mig! Du är matcha upp. Är det någon som har varit i eller? Ja. Du kan komma ut. Nu ska vi se. Där. Där, du har inte hittat mycket cash alltså. Ge mig pengarna bara. Ser. Så bestämt. Alltså maten verkligen sätter sig längst upp i halsen efter att jag ätit. Det är helt sinnessjukt här. Riktigt köttbullar, potatis, kroketter. Och jag värmde det i mikron och när jag tillagade två gånger. Sen efter det så har jag bara mått kast. Alltså vaknade upp, hade magknip. Svettades. Jag tror jag gav mig själv lite matförgiftning alltså. Mhm, du är tecken på det. Jag menar, det är väldigt olotat här, så det är nog rätt lugnt här. De flesta... Primary objective accomplished. All supply boxes found. Köpte precis ut en låda på den här. Jag kan ta den. Du skjuter? Jaha, nej, det var en brasa. Här nere borta. Ja, men det är smått. A break on them. Fick du något? Ja, jag träffade honom. En utav dem. Men jag tror att det är två där borta. Oh! Wow! Ah, sniper där, ja. Skynda, skynda, skynda. Vi ser om han kommer. Det gör de. Oh! Ja. Han är crackad. Oh. Ah. Han var där inne. Han är här ute. Got one. Team wipe. Fine, I got you. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Pick them. Enemy UAV overhead. Så jävla sjuk man alltså. Hade en bra flyt igår. Oh shit. Allt jag gjorde var att vara lockbete.
Precis enligt planen, må jag tillägga. Men det är jävligt bra en lockbete ibland. Wow! Fuck! Det är den här inne. Vart är han? Han. Nej! Jag downade honom, så kom den i ryggen där! Kommer till oss. Nice. Jag fejlar gulag. Win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done. Hej. It's time. Break some. Hej, hej, hej. Fan ska man ta då? Hade ett singel i vidare. Vet du om vad gränsen är på höjd eller? You're good. Sit tight. Ja, inte 20 meter i alla fall. 19 kanske. Ja. Okej. Okay. Jag behöver plate. Enemy UAV overhead. Yep. Ja, han går upp på taket här. Jag håller för att hoppa ner. Hej, hej Marcus. Han är på nedervåningen. Vad gör du? Jaha. Jag såg det inte. Det låter som du borstar tänderna, Marcus. Det är på botten. Jag skulle ändå... Han är där borta någonstans. Oh! Akta! Nej, jag är stönad. Team wipe. That's nice. Overkill. Oh, det är min... Lyxa. Jag tror... Toppa in kanske. Vem var någon ut Claymore? Det är sista här uppe. Ah, det var du. Bra. Jag vill hitta cash för nu får gå och köpa så. Enemy UAV overhead. Oh, how are you? Ja, jag hittar en låda. Ja, den bara låda. Droppa. Hej, vad fan. Den är där. Armor here. Nice. Oh shit, det var... Wow. Vad nice. Ja. Ja, fan är det här för skit? Varför är det som någonstans? Wow, hur kan han skjuta mig igenom den så? Jag vill fly, alltså de har mycket bättre passation. Jag har en claimer vid den dön där. Är de här? De jagar. Är de där? Ja. Och han är där uppe. Han bara vänder sig om snabbt. Nej. En kommer här. Heading out. Nej, en var där uppe och sköt mig. Frågan är om jag ska krypa bakom här. Krypa. Ja. Nej, han är där. Han är precis där. Hur fan sprang han hela vägen dit? Jag vet inte. Nej, nu drar han ner någonting. Find medical. Skulle flytt. You need medical. Anything wipe? Ah, shit. Spring bara. Dra därifrån. Jag ser massor med gröna strålar. De är efter dig. Ja. Spring. Spring mot den. Och ta den. Nej. Okej. Nåväl, jag tänkte att vi kunde få ut en gratis och fly på samma gång. Men jo, fel av mig! Nej, det är bra jag tänkt, men jag vill inte springa och backtracka till bilen. Om kommer kapp, tänker jag. Varje gång jag måste sänka John. Han är så hög. Volymen. Här dog jag.
Nej, det var inte här. Alltså det var väl typ... Jo, det var här. Här, någonstans. Moving! Vi kan köpa ut mig också. Ja. Ah, jag vill inte stå där ute för länge. Ska jag droppa mina cash ner här? Gas is closing in. Ja, du är tillbaka. Det är lite grejer här. Inte jättemycket. Det är fan olootat här. Bara kolla vad katterna gjorde förut. Bounty target has been marked. Kills them. De är precis här. Moving. Uppe i skogen eller? Ja, jag ser han alltså. Jag tror de är ja, inne uppe i skogen. Oh, någonting säger mig att vi inte ska bråka med någonting. De kommer komma in den porten där. Relocating. Jag har ju jävla låsesiktet på den här grejen som de ser vart jag siktar. Marking hostel! Där sätter du en. Allied precision airstrike incoming, beware! Här. Nej, han levde. Gas is moving in. New safe zone located. Han går runt allt. Bil bakom oss. Mhm. Då när han kommer till shoppen tror jag. Marking en kommer närmare där. Det är en här inne med mig. Got one. Bounty target is down. Well done. Oh. Tänkte en. Fortfarande en här någonstans med mig. En sprang ut, jag såg en. You've got gas moving in. Hostile sighted. En är kvar bakom muren. Gul grön markering. Vänta lite, jag ska springa. Hur? Han är här, han kommer här. Aj, du blir påkörd av tåget också. Jaha. Han har dödat han eller? Där. Han hade selfless. Oh, där är. Ta cashen. Jag köper tillbaka. Ja, köp tillbaka båda. You've got gas inbound. Safe zone relocated. En framför dig precis. Jag havrar lite här. Det är folk där. Anyone need a gas mask? Två där. Moving here. Vart är du? Bakom mig. I'm safe. Här är någon dött. Perfekt. Nej. You're losing ground. Var är vapen? Jag har bunker 11. AR. Och HDR. Nej, SLG och... Okay. Nej, jag har fullt med AR. Håll dem. Okej. Okej, vänta. Har du RPG-skott? Har du inte? Nej. Jag har munition box. Stå still och lyssna efter sig. De är här ute. Jag har heartbeat. Här ute någonstans. Här. Där. Höger. Bakom oss. Under 10 to go. Keep fighting. Jag håller den här. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Top plate. Där. Längst bort. Två där. En down. Nej, synd. Han var tvungen att springa ut.
Ahmad, kastar ut din armor box så får du alla mer RPG. Jag har inte armor box, jag har munition. And down igen. Eller, men, ja, det är det jag menar. Ja, det här, här. Jag break up. Jag har också break up. Det är en bakom. Ja. Det är mot tre. More targets are still out there. And down. Två lag, en kvar bara. Det är bara sista. Hitta honom, håll ihop, hitta honom bara. Jag håller den här. Han måste ju vara på utsidan, på andra sidan. You're losing ground. Primary objective complete. Good boys. Hey, do it to me. Ni är här, va? Yeah, boys. Hey. Ba-ba-ba-ba-ba. Bara leva och se om man låst upp någonting.